Så där, vi är tillbaka i Champions League. Eller var det Champions League? Jag vet inte. Det låter nästan likadant, så jag tycker att det... Det är för likt. Varannat avsnitt för att heta varannan grej. Vi är inte där än, vill jag påstå. Vi är i mitten av tabellen och kämpar just nu. Ja, 1-1 vart det i första matchen. Ja, ett poäng. Mm. Och... Saved bland... by the post och crossbar. Två gånger dessutom, post och crossbar. Flera gånger, fy fan. Ja. Och den här veckan ska vi spela bortamatch också mot Blunted Weapons. The paper Tigers, kändes som. Vi är kända som Pink Spotty Saints. Högst oklart. Boring Les Winger. Ja. Vi har ju snackat lite taktik här innan, Glenn. Och det blir mer du som får köra, och så får vi komma med input när vi får feeling, så att säga. Yes, jag precis, ni sitter på mina axlar och skriker saker när ni tycker att jag ska jobba på något specifikt sätt. Ni kan väl, ska vi säga att ni bestämmer om jag ska använda kort? Ja, absolut. Ja. Nu ska vi se. Nu ska träning vi nu då. Nu är det träning, sista träningen innan matchen då. Tiki taka or whatever those Spaniards do. Pär lite Pep Guardiola fotboll. Train match tactics, aerial skills, endurance fortfarande, forget training, go drink beer. Speed with sprint drills, set pieces. Och tillbaka här. Eller yoga training. Yoga training i cirkel. Pirilla time, jag trodde det stod Pirlo. Jag är ju lite sugen på set pieces, för jävla vad dåliga våra fasta situationer var. Ryan Giggs hävdade ju en gång i tiden att utan yoga så hade hans karriär var det kan jag tänka långt mig. Innan. Han ska vi köra spela yoga. Spela inte som var 40. Men jag vet inte, är vi inne i det här för ett 20 års tid liksom? Jag tänker att det är en säsong. Det är det som gäller. Ja, nej, jag tror fortfarande... Jag tror på set pieces, ja. Ja, faktiskt. Det kör på set pieces. Riktigt sätta dem. Pirlo clones, ja. Vi sätter free kicks. Men oklart valid across matches, vad det egentligen betyder. Men det, ja, vi får se. Ja, nu är ju korten borta. Ja, vi har formen, vi använder inte 4-4-2, därför har vi den. Mm, de andra tre använder vi ju. Mm. Jag tycker vi ska börja med hög press. Ja, sen faktiskt. Vi kan få en, ja. Men vi tar med oss alla korten som vi kan, och sen så är det ju bara att vi inte använder dem. Om det så. Vad ska vi se? Dictator Stadium. John Scrooge. Brian Doolittle. Det var samma som förra veckan. Jo, det Brian Doolittle var det i alla fall samma. Ja. Det finns säkert något roligt i de där namnen också som liknar de brittiska pundits namn liksom. Yes, vi är alltså rött och motståndarna är blå. Blunted weapons. Vi har ju lite mer power än vad de har. Kör däck direkt och hög press. All field pressing. Yep. Do this. Yes. Will they follow? Will they follow? Ja. Oj, det gick fort. Bra. Lobanovski en full press tactic. Det är minus 2. Det var plus minus 0 där om man ser. Vi gick ju minus i condition då, men ökade i midfield och defense då, om jag fattade rätt. Ja, ska jag köra dit. Låg strain här, så jag kör risk en gång till in på mål här. Och så får vi köra team, för vi kunde inte gå solo. Post and out. Post and out. Damn it. Och så det var hel volley där. Men det är ju fan, tog den det gick direkt. Fan risk. Nej, lort. Lort. Ja. Blunted weapons, de har... Vad är det där? Okej. Okay. Det var inget. Det var... Nej.
Jag håller på mark nu så att de, deras strain går upp här. Men nu kör vi tackle. Oj. Nej då. Ut. Guldkort. Frispark. Frispark strax utanför boxen. Ja. Nej, vart är ingen frispark? Va? Måste det bli. Det kanske var för långt bort. Helvete. Active defense. Men passive defense är den... Oh. Vad händer där? Oh. Tack. Vi får googla på... Kan någon av er googla på W catch? Så får vi se om det är det, att domaren plockar den i armarna. Så armarna bildar ett W. Sådär ja. Jaha, W catch. Ja, men det är när man håller upp händerna och formar liksom som ett W. Med tummarna är liksom under. Så att precis. Precis, ja. Bägge händerna är en solfjäder liksom. Mm. Limma bollen. Okej, okay, nu får vi en frispark här. Vi gick ju plus i frispark. Så shoot, fan. Ja. Nej, fy fan. Vad hände där? Frispark ut hörna. I hörna. Oj. För mycket strain här. Nu fick vi gå på control. Jag får gå på control igen. Men det gick mycket strain nu. En till. Nej, fuck. Skulle ha hållit lite mer tryck där. Man tjatar om den jävla... Girl from Ipanema, ja. Det här är ju inte... Vad fan. Det är ju inte ens voice lines. De... Det är så gamla FIFA-spel när de säger saker hela tiden. Alltså, samma sak. Hur svårt är det att skriva några till? Ja, exakt. Nej, det är för dåligt. Tackle. Bra. Ja, kom igen då. Risk. Nej, fuck. Hur svårt är det? Fan. Ja, det är ju... Vad hade du för kort kvar nu? Du hade 4-4-2 och ett till, va? Zonal. Success will ensure control but requires smart players. Magic powers. Och sen formation. Men lite oklart med den eftersom vi redan spelar. Så här okulta symboler. Det dog ju liksom. Magic power. Control, kom igen då, kom igen då. Free kick! Jävlar! In med Ronaldo och skjuta. Shoot för fan. Ronaldo, Rashford? Nej. Jo, Rashford. Han kan också. Rashford ska ju hälta bollen lite för långt ifrån straffområdet. Så att de inte tror att han ska skjuta. Då jävla skjuter. Ja, visst. Fan. Tillbaka bollen igen, direkt. Det kan ju risk för att det blir lite United-heavy referenser i den här serien. Vilka vi är, liksom. Nej, fan. Om du skulle hålla på ett lag, Glenn, vilket ligger bäst till då? Känner du till några fotbollsklubbar? Jag känner till Liverpool och Manchester United. Jag kan nog... Alltså, jag kan ju... Nu kan jag fortsätta räkna klubbar, men jag har liksom ingen... Räkna topp 6 till exempel. Vad sa du? Vet du vilka som ingår i topp 6? Du har nämnt två där. The big 6 liksom, som historiskt sett är de 6 stora klubbarna. Ja, men då vill jag de i orangea tröjor från Holland. Nej, det är Holland som har orangea tröjor. Ska jag bara. Ja, nej, det här är Premier League tänker vi bara. Ja, men okej. Bara Premier League, då är det bara England. Ja. Ja. Men då är det ju kanske Tottenham. Ja. Det var kanske, tre av sex. Är det två Manchester-lag? Jag tänkte om det är Manchester City också då. Ja. Fyra av sex. Ja, nice. Det är två London-lag vi söker. Vad sa du? Det är två London-lag vi söker. London-lag. Ja, två London-lag kvar. Fan kan det vara? Det är helt ursäktat att glömma bort dem. Alla kan glömma bort dem, det förstår jag. Det är ett lag vi har inte varit topp 6 på rätt så länge dessutom. Nej, jag har sagt Liverpool, eller hur? Ja. Det är inte ett London-lag. Nej, nej. Okej. Okay. Scouser-Kans. Men vad fan, vad heter de som Sven-Göran var ledare för? Eller
tränare. Han, vad är, han var i Englands landslag, va? Ja, eller Lazio. Vadå, har inte han varit, har inte han varit i något, alltså något, han var i sitt ett tag. Jaså, ja, ja, det är Manchester. Okej, okay, ja. De har ju sagt, de har ju sagt det. De tycker jag är tråkig som kör alldeles för lite på risk. Åh, det är så jävla den här. Men jag kan bara köra passive defense också. Bara ut med bollen. Sköna. Det är Chelsea och Arsenal du söker. Ja, det hade jag nog inte kommit fram till ändå. Men Arsenal, det var länge sedan det var en riktig topp 6. Chelsea är lite den anspelningen man har här också, att det är en rysk ägare, för det var det som vände allt inom. Ja, det var det som gjorde dem till en topp 6-klubb. The Big Six. Samma med City. Ja. Alltså det är jävligt oklart de här vad det gör, alltså vad det är man vad det är som. Jag förstår inte det där pressing, focus och surprise riktigt. Hur du kan ska kunna påverka det och vad det ger för utdelning. Jag tänker att det är bra att trycka på liksom, risk när man har bra surprise och sådär. Ja. Men sen, precis, men sen är det ju det med strain och power också som är. Mm. Det känns som att om man control, det är större chans att tappa tillbaka, men att man fortfarande har kvar bollen. Let's pretend we scored a goal. Det är ju en riktig chans. Let's pretend. Let's pretend. Men som den. Aj. Helvete. Fan också. Det är ju Aftonbladets Premier League-podd tror jag som inleds med den chanten. Andra halvlek här har det gått riktigt dåligt för oss. Jag har knappt varit på deras planhalva känns. Första halvlek gick ju, då höll vi ju verkligen. Okej, men någonting behöver hända här. Är det dags att spela 4-4-2-kortet då? Det stod ju någonting med att control the whole field, precis. Mm-hmm. Ja, ställer om. Du skickar in, kör med två strikers och ställer om i bältet. Långa bollar på Bengt. Jag tycker allt, jag tycker det är control, det går dåligt typ hela tiden. Det kan vara det här laget också, jag vet inte hur långt load upp dem upp i listan. Jag såg faktiskt inte. Failed. Fuck! Aj då. Fuck. Det var jättedåligt. Ställa om mitt i matchen. Någonting behöver vi göra. Det är 6 minuter kvar att spela på. Tackle. Aj. Helvete. Tackle. Ja, ut på här. Oh boy. We lose every week. Ja, men you are You're nothing special. We lose every week. Också samma podd. Det är ju, den ena är i början, den andra är i slutet av introt. Nej, fy fan. Skitspel, verkligen. Sur det blir. Tack om. Aj då. Liten side note här. Jag började spela FIFA på PC igår. Aha. Och det bjuder ju in till lite mobbning och sånt där gatta. Så att jag har nu kunnat byggt ett lag med Uniteds all time greats. Oh man. Hur ser den elvan ut? Ja, den är bra. Jag har inte riktigt fått till den, men Cantona finns ju till exempel som en icon nu. Så jag, just nu spelar jag en falsk nia med honom som center forward. Ronaldo och Rooney på varsin kant. Ett mittfält av Keane, Scholes och Giggs. Nej, det är bisarrt. Det är bisarrt. Och mittbacksparet Ferdinand, Vidic, Evra på vänsterkant och Gary Neville på högerback. Ja, ingen Harry Maguire där inte. Nej. Ja, det vart förlust där alltså. Ja, 1-0. Ja. Handshake gate. Vad fan är det här? Handshake gate. Ja, just det. Will they shake hands? Nej, corona. Det spelet kom innan corona, faktiskt. Is it walking away, ignoring me? Va? Efter... Insult, säger jag. Insult. Ja, han har vunnit. Ja.
och går därifrån som en jävla... Usch. Aha. After aha. Losing badly. Det tycker jag var onödigt hårt skrivet. Det var typ bara 0-1. Oj! Och filma. Den ska vi filma. Sätta. Kul. Ig. Tråkigt. Det är sur. Det ligger, de, men de ligger faktiskt etta. De ligger etta ja, vi dro- i ja, ja, exakt. Ja, så att, det, mm. Vi droppar en placering, men ja, det är okej. Ja. Presskonferensen. Pressen. Ska vi se vad de här svinen har att säga. Now the judgment. Ja, det sa du förra gången också. Ja. Oj fan, nu visar jag. I used the wrong tactics. Förlåt, jag råkade trycka utan att... ja, ja, men det var ett rimligt svar. Faktiskt. We will debate your remark. Okay. Det är ju väldigt, väldigt... Thank you. Ja, det är exakt vad det är. Ja, precis. Ska vi säga Abramovich som säger... I look only at results. No happy polylogy. Happy polylogy. He doesn't feel he's worshipped enough. Balsovelli, Zlatanelli, leaving. Men det var ju han idioten. Det var ju, det är ju, ja, just det. Det är bara bra. Ja, då kan han bara skicka honom. As always after the match, the meeting of the patron. Bad so we lost the match. And you did nothing from the match. Boris. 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 Shall I fire you? Dramatic pause. I will fan, give you another chance. Det är verkligen som riktig fotboll alltså. Efter en lika och en förlust bara, ja, nu kanske du får sparken. Frank de Boer fick sparken efter 4 matcher för 2 säsonger sedan. Jag tror det är Premier League-rekord i alla fall. Var det Chelsea eller? Nej, det var Crystal Palace. Ja, Crystal Palace. Jag ökar i kaos. Håller, samma i karma, ökar i kaos. Jag får 3 nya kort och inga special items. Yes. Sviana Luciano. Vem fan är det här då? Varieties needed to enhance survival chances. Okej. Okay. När träffade vi honom? Var det i början eller? Nej, jag tror inte det, men de kanske har gjort det annars. Det är 2 luttrade gubbar liksom. Hi. En agent, eller? Show me the stuff. My dear lady of the beauties, my master have loved. Elegant lady friends from fresh year chase. Okay, so okay, magic. Okay, so street ladies. Det är så alltså köpa, vet du, prostituerade till glädjeflickor kan vi kalla dem. Glädjeflickor, ja precis. Magic powers. Magic powers. Vad händer? Powders. Inte powers, powders. Det är så alltså knark. Flabb. Knark. Ja, men det är fan, någon slags Maradona simulator där. Ska vi köpa knark eller? Köp knark. Köp knark. Magic powder. Minus karma. Nej, plus i kaos. Magic powders, det kanske är doping. Jag tror vi behöver lite kaos. Vi har liksom inte vunnit än. Vi behöver, någonting behöver hända. You meet the dark side. Ooh. Gloriously improving. Ja, men det är, men han, vad fan, han sålde ju doping till oss. Distribute magic powder. Vad fan händer? Okej, okay, så det är alltså det är som alla såna magiska filmer med till exempel som basketfilmen med Bugs Bunny Space Jam när han ger dem magic water, men sen är det bara vatten. Placebo var, vatten. Precis. Jag tycker vi kör en match till. Ja, kör. Last training before the match. Så att de var, deras coach hette Von Goal. Vi var i euphoric. Vad var längst till höger? Längst till höger.
dynamic train dynamic positioning. Start moving. Det känns inte som att vi kommer till avslut, så det är därför jag tyckte att den såg bra ut. Ja. Mm. Alltså typ rörelse utanför och i boxen. Där är ju, ja, för sig inte tacka. Fast det har vi ju, det är ju avslut som är problemet liksom. Ja, vi kommer inte till skott riktigt, men jag skulle nog köra. Den där tittar jag på också. Ja, i och för sig. Vi har ju fått lite skit från både press och spelare att vi inte har någon spelidé. Vi kör på det. Kanske en idé att träna en spelidé. Mm. Helt korrekt. Yes. Okej, men ska jag ge dem? Jag bara ge dem. Ja, men kör en riktigt ful match. Ta, precis, vi distribuerar matcher i Quattrobottles. Sen ska vi, leder vi med ett mål och sen efter det filmar vi. Så en riktig, riktig fotboll spelas. Okej. Okay. Det blir så här 14 minuter skadetid. Andra halvlek. Okej, okay. Nu ska vi se. Hur kom du över det här spelet, Glenn? Nej, jag såg det på ren jävla slump på Twitter eller liknande och bara blev direkt kär i hur det såg ut. Ena kommentatorn såg ut som en Hearthstone streamer som hade show. För 69 par, vi hade 71 förra. Men ja, men de var bara 64. Ja, de ligger åtta, de ligger under oss i Nu är jag bara dosa då. Jävlar. Jag tänker mig att det här är något de andra, alltså andra laget, att man förgiftar deras vatten. Det är också kul att han är ju inte ett skit så här rädd för att det ska synas. Han bara ropar till sig alla liksom spelarna. Flaskorna nu. Ja, flaskorna. Okej, nu är jag ju noll på allt, så då måste du vara control här. Jag kan ju inte liksom, eller hur? Ja, det vet jag. Jag har inte riktigt förstått systemet än, men kör vad som känns bra. Risk. Så ja. Waterbreak var det. Alltså. Från förra säsongen. Åh jävla, plus två i kaos. Ja, plus jävlar. Oj, det var fan, det var high risk här och high reward. Det som blev bra blev jättebra, men jävla goalkeeping. Vi måste hålla dem ifrån mål nu alltså. Mm. Så ja. Och risk, nu jävlar. Kom igen. Kom igen då. Det här rör sig inte. Okej, okay, jo, men det är bra. Vi kör risk igen. Kontroll härifrån. Nej, jag tror risk. Det var bra surprise där. Nu är det över. Team. Kom igen då. Pass. Och kom igen. Där är jag. Jag vill sköt rakt ut från den här positionen. Nej, jag tror vi träffar spelaren där. Nej, det var inte bra. Det var ett riktigt jävla skitskott. Jävla sopa. Fuck. Nu får han hög press på den. Risk. S. Men av de lagen du känner till, Glenn. Mm. Du väljer ju inte Liverpool, eller hur? Anders agenda är stark här. Alltså jag vill... Jag har ju så svårt med det här att... jag ska tänka på att välja ett lag där jag egentligen inte har... Jag har ju liksom ingen relation och jag har så svårt att se... Nej. Så varför skulle du välja Liverpool? Nej, varför skulle jag välja Men det vet man inte. Grejen är att man får bara börja kolla och se vad som händer. Jag tycker oftast att det är laget som väljer en, tror jag. Ja. Men det kan ligga någonting i det. Jag har så svårt liksom, för att jag... nu har vi, jävlar. Kom igen då. S. Solo. Sätt den för fan. Yes! Så bra! Fuck. Den magiska vattenflaskan gör sitt. Ja. Det är som sagt Maradona-fotboll. Det är bara han som har satt en straff och sen gått och tagit en lina ladd på mitt cirkel. Det var något all-star-game. Igen.
Hur funkar det med gula kort? Jag vet, i turneringen, då håller ju de kvar sig över match, eller över turneringen liksom. Ja, jag säger en och samma match är det två gula för att bli utvisad. Sen kan ni samla på det gula också. Är det fem man ska ha för att få? Eller nu kanske jag tänker turnering. Jag är osäker. Ja, men för, till exempel i VM, då är det så här, då har du får ha, du vet, gula kort håller kvar sig, och sen så om du kommer till slutspelet så nollas det. Från kvartsfinal och framåt. Ja, men precis. Men hur funkar det i typ om sån här turneringar? Jag tror, nu är jag ute på tunn is, men jag tror det är så att fem gula kort ger en match avstängning. Under en alltså, säsong eller? Ja. Ja. Vill jag dra till med, men jag kan ha fel. Bra. Ja, men jag vågar. Ja, jag har fan hög surprise. Jag kör risk. Nu kommer jag. Nej, fan. Nej, helvete. Nu måste jag markera lite. Backa. Sänka min strain lite. Ska vi... Vi hade ju... Vänta med att filma till andra halvlek. Ja, men jag har också formation 3... Få se vad den gör. Oj, fan, om du förlåt. Jag tryckte fel. Jag tryckte på du. Den trycker upp, alltså, fram försvaret. Ja. Så ja. Igen. Oj, oj, oj. Jo, Bollywood. Det var lugnt. Det är lugnt. Maybe simulation, not sure. Det var motståndarna. Nu ska det vara frispark. Varför inte frispark? Gör mig jävligt upprörd. Jag tror att det är frispark. Ja, nej, det är högst oklart faktiskt. När du säger det. Vi tittar på egna regler i ett fotbollsspel. Nej. Success. Aggressive field positioning. Ja, det är bra. Jag älskar 4-3-3. Ja. Min go-to. Men våran condition har sjunkit ganska lågt nu, tror jag. Men vi har ju magiska vattenflaskor, eller hur? Jo, men... Riktigt jävla dåligt defense har vi nu. Ja. Men vi har hög attack. Väldigt hög dominans, ja. Vår passning låg jävligt lågt också. Det kan man ha i åtanke till nästa träningssession. Ja, men precis. Och när man ska gå på avslut. Ja, precis. Om du ska solo eller team goal. Ja, precis. Fick inte han kicken? Eller är det bara... Ja, det ryktades väl att han skulle någonstans. All seems to be going fine. Det är ändå... Okej. Okay. Ser ut som George Best skulle ha sett ut idag. Ja, faktiskt. Jag skrattar, fast jag vet inte hur George Best ser ut. Jag vet bara att han spelade fotboll. Han kallades väl den femte biten. Ja. Hade frippan för det, så att säga. Okay, okay. Jag spelade libero. Livsstil. När jag spelade fotboll på högstadiet. Mm. Libero-rollen har ju lite försvunnit. Okay. Det är ju snarare att du har sweeper-keepers nu som har tagit över den rollen lite grann. Kolla här då. Nej, fuck! Vet. Ja, det är vi ju... Ja. Frans Bäcken bara fotboll som en libero. Men det gick på, han gick på igen. Nej, fortfarande. Jag kan inte gå på solen. Kom igen då. Nej. Ändå, det känns bra med högt tryck. Mm. Tack. Det är modern fotboll det. Jag har försökt under ett par dagar här att förstå vad fan italienska begreppet mezzala är för någonting. Kan det tyvärr inte hjälpa dig särskilt mycket där. Jag skulle komma med ett skämt här. Ajajaj. Hur funkar det med gula kort i det här spelet då? Åker någon ut nu? Klart. Nej. Nej, det går bra. Vi har två i alla fall. Ja, två gula, men det är inte på samma snubbe, så det är lugnt. Tack. Ajajaj. Det är någon slags benämning på en yttermittfältare i 4-3-3. Italienskt ord med Sala för någon slags... Jag vet inte riktigt vad de gör. Mm. Nej, fan också! Det såg ju snyggt ut i alla fall. Helt jävla tona. Helt jävla tona. Ja, det är dåligt försvarsspel. Jag hade låg defending, så att... Ja, precis. Måste ha högre tryck uppåt. Just det, ingen som markerar bort det stopp.
Hä? New entry in the book of... Aj. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Nej. Håll ner min screen lite nu så att jag kan... Mm. Ja. Men här, hög på alla, så då kör vi på risk. Hur var det? Det där var någon sorts chance som fanns på riktigt. Nej, inte den här, eller det kanske den gör, men jag känner inte till den. Men den här, you're nothing special, we lose every week. Eller let's pretend we scored a goal. Men jag tror att risken är väl att den där finns då också. Ja, precis. Den enda sån chanten jag faktiskt kan är ju den Göteborgs... alla heter Glenn Göteborg såklart. Men också ojämna lag, blanda om. Alltså så här, som så här, när man ligger under att man sjunger den. Ja, bra idé. Kom igen. Blanda om. Det är sist slutminuten nu alltså. Ja, vi skulle gärna ha en seger här innan. Ja, vi skulle... kan vinna en jävla match nu alltså. Fan. Ja. There's an opening. Nej, fy fan. Kunde ha fått en chans till. 1-1-0-1. Mm. Trots magiskt vatten. Trots magiskt vatten. För så om vi inte hade tagit magiskt vatten då. Ja. Standings. Ja, vi håller kvar oss på samma position. Men alltså vi är ju i topp. Med en vinst så går vi upp i toppen liksom. Ah. Nej, inte toppen, men på topp 5. Jag sa någonting till Peter här tidigare ikväll som jag fick ångra direkt. Vad var det? Superjinx. Vad var det då? Bra. Ja, men United har en match mindre spelad än de flesta lagen här. Och började räkna så här. Om vi vinner den matchen, då är vi fan där uppe och utmanar. Jag tror jag till och med sa att vi kan fan ta ligan i år. Det ska man ju aldrig säga. De har bilder, hörni. Jag suckar åt mig själv nu om det är något röst. De har bilder. Det är bra. Vad sa du? We saw it yesterday. Now the gun and the other guns is shown pictures. What? Vad är för bilder då? Vänta. Ja, men vadå? Okej, det var inte knarket. Det var inte knarket. Det är lugnt. Nej, det var att du hade snackat med ägarens fru. Ja, precis. Is it clear? Ja, vi gjorde ju inget. Did you actually... Nej, she's pretty... She's pretty, nej. I distance myself. Men det här är tre dåliga svar. Ja, fast det tredje tycker jag ändå är bäst. Ja. Offensiv är bästa defensiv. Två karma. Men hjärtan har inte riktigt fattat vad de... Men det är någon typ av... Läckips. Om det har slut på hjärtan så är din karriär över. Ja, kanske det. Men det har varit hjärtan. Vi har inte sett några hjärtan än. Det var... Trick or treat. Rumors about Rocco and Monica confirmed. Men jag... Det kommer bli, driver en lite åt ett håll man inte vill, känns det. Det kommer bli jobbigt möte med presidenten nu. Ja, you and my wife. Vad fan är det? You fuck my wife, fuck my wife. I am your wife. det är ju för fan... vad heter han? Stå upp komiker britt som... klänning på sig på scen. Eddie Izzard, precis. So the match, boo-hoo-hoo-hooring at the... Okej, men det var samma som senast. De kunde väl ha skrivit någonting. Okej. My leader Maximo. Nej, det jag vet inte ens vad det betyder. Shall I fire you? Frågan förra gången också. Ja, precis. I will not fire you yet. Jag trodde han skulle säga någonting om hans fru. Nej. Hard midfield tackling. Oh. Tackling, tackling like there's no tomorrow. Nice one. Sådär. 3 veckor har vi spelat. Jag tycker vi är så här att vi tackar What is football? Nej, vi måste ju kolla vad katten säger först, såklart. Why this useless fight? Ja, verkligen. Yes. I brought together the entire city in a shared experience.
The knowledge of its own passions. Ah, you are with me. We should have cats involved too. Mer katter i fotboll. Enough, I'll go back to performing my role as a tyrant and a scapegoat. Enough, I'll go back performing my role as a king by doing nothing. Tyrant and scapegoat, det är det som är fotbollsmanagers liv. Ja. Mer kaos. Your chaos changed. Jag fick ett kort, nytt kort. Corner highball. Han behöver väl långa backar, men vi vet ingenting om vårt lag så att vi kan inte riktigt. Okej. Okay. Nu spelar vi mot de som ligger också under oss, åttan. Mm. I nästa avsnitt eller? Ja, i nästa avsnitt, ja, precis. Tack för idag. Vi ses igen nästa vecka då. Ha det bra. Ja. Ha det gött. Hej.